Ja, ska vi gå och köpa glass eller? Ja. Är det gott? Bra. Vad ska vi göra sen då? Filma. Jaha, vad ska vi filma? Chocken. Ett bärpen. Benten. Nej. Jo, vi ska på shopping. Ja. Så, jag undrar om vi hörs. Snyggt vidare. Så, idag har vi en liten gäst med oss. Och det är Kit som är, vi kan säga att det är som Vidas kusin nästan. Blir det ungefär, typ. Och tanken är att vi ska öppna lite. Så ska jag bara ta det lite snabbt på engelska. Today we got my son's cousin with us. We're gonna open some nice surprises. And there will be a lot of Swedish since none of them really speaks English that much. So yeah. Don't forget to subscribe. And please leave us a comment and a thumbs up or whatever you like to do. As you saw in the beginning of the video, we were outside eating ice cream. So I think we're gonna go and start opening the stuff. So ja, vi kör. Vi öppnar. Vad ska vi börja med då? Jag vill öppna den. Vi börjar med Playmobil där. Den. Ja, den svarta påsen. Ja, precis. Oj. Vad är detta? Vad är det? Åh, det är... Vi ska se. Vi tar med oss kameran och så kollar vi. Det här är någon pojke som heter... So, this is what they got. A cute little girl and a robot. So, now we're about to open the Disney Countdown Series 1. Jag kan öppna den. Var försiktig nu för att... Jag fick den. Och jag fick båda. Vad fick du då? Oj, oj, oj. Jag satte den i fickan. Yay! Jag fick två. Jag älskar den här fickan. Jag ska öppna denna nu. So, Och jag ska öppna den också. Hatch. Vi kan ta bort den då. And that is Nej, inte en eller då. Mamma. a collect one. I'm not sure what that means, but... And she also had Cleo. That's a bird. Or a fish, maybe, even. I don't know. And Vida got Goofy and Woody. So, let's see. Now they're about to open Pick Pops Bomb Toys. Undrar vilka jag får. Jag undrar vad jag kan få. Oj! Det känns det.
got Hobnob, the hamster, and that is rare. Som fick en hamster. Jättesöt och luktar banan. Och Vidar fick... And Vidar got this cute little crab from Mooley. That's a common. En liten krabba. Jättesöt. Mooley's letter. It says, "You're crabless," and he smells like watermelon. And hamster says, "Let's go bananas." Okej! Jag fick en rosa! Du fick en blå! Ja. Ska vi öppna? Nej, jag fick en röd. Jag fick en röd. Jag kunde öppna en liten... Har du en sån? Ska jag hjälpa dig? Ja, hjälp han. Klippa upp lite där. Och så ger du på. Åh nej! Jag kan hämta. Han fick spaghetti! Ja, han... Får se. So, my son got Bella mozzarella, and that is rare. So that's cheese. And Kit got this, and that is vanilla tubs, and that's a common. And that's ice cream. Hej! Åh! I got Pinkie Pie. Yeah. And that is common, and that's Poo Poodle. And also got this one, and that is Poppy Sharp Poo, and that is also a common. Kit got this one, and that is actually very green and not... Yeah, very green. Awesome, really cute. So, we're about to open the new Hatchimals from season 3. No. You can get like twins and stuff. Yep. That's really awesome. Jag kan nästan. And yeah, så vi ska öppna säsong 3 på Hatchimals. Man kan få tvillingar och allt möjligt roligt. Så här har vi bara lite exempel till exempel. Så vi får se. Så jag tar och öppnar den här. Eller ja, Kit eller Vidar. Vi får se vem som bråkar mest om den. Försiktigt nu. Bra. Det kan jag. Släng ner skräpet på golvet istället. Det är ingen. Så. Ska jag kolla på den som är öppen där? The visible one was tigress. It's a common. You can see that on the wings because they are silver. So, vet ni hur man öppnar de här då? Ja, man gnuggar. Vet du hur man gör det? Ja, så. Ja, och så gnuggar du tills hjärtat ändrar färg. Mitt ändrar färg. Vi får se. Så. Ska jag öppna nu? Ja. Hej, jag fick. Nu är den rosa. Titta här. Söt. Ska jag gnugga detta? Är det rosa? Ja. Vad säger vi där? Då kan du öppna den.
Går det vidare? Jag kan inte äta det. Ja. Bara tryck ett litet hål som man kan öppna sen. Där fick du öppna själv. Den är snäll. Jag får bara se på den. Ja, men blå. Oh my god, you guys, do you see what I see? There's 2 of them inside! We got twins! Va? Ja! Va? Vi har tvillingar! Va? Tvillingar? Ja. Oj! 1 och 2. Det är 2 i. Titta vad man kan göra. Ska vi sätta fram dem? Vi får se. Öppna till. So one of the ones we got is this cute little Hatchimal. That is Breezy Albaslot. It's a common. So cute. Yellow. It's also common and such a giraffe. Jättesöt. Den är giraff. We got this one. That is Albaslot. Oh my. Ooh, that's ultra rare. Look at the wings, they are purple. So we got these twins. Not sure if you can see them. Look at this. That's really, really awesome. And you can move their head like this. I'm gonna show you one of them. Like, come over. So, they are rare, and the names are Hipatch. So they don't really have any names. How cute, really cute. And here's everything that we got. Så jag har en till liten grej här då som vi kan öppna. Yay. Yay. Kan vi öppna nu? Ja. Okej. Men med det då? Ja, jag fick han. Går det igen? Ida? Är du knäpp eller? So, this is everything that we got. I'm really pleased with everything. And the Hatchimals are really, really cute. So, thank you guys for watching and I see you guys next time. Tack så mycket för att ni tittade. Vi är jättenöjda med allting som vi har fått. Så ha det bra så syns vi nästa gång.